Uganda är ett mycket vackert land. Det är stora naturresurser, men ändå lever cirka 20% av befolkningen under en extrem fattigdom. I höstas stod 75 tidigare gatubarn i Kampala, Uganda, inför risken att återigen hamna på gatan efter att det ekonomiska stöden tidigare fått upphört. Myndigheterna hotade flera gånger med att stänga hemmet och skicka tillbaka barnen ut på gatan till ett liv i misär, tiggeri och utan möjlighet till utbildning. Nu arbetar församlingen Arken, Trosgnistan och Södertälje internationella församling för att ge dessa barn ett tryggt hem, mat och skolutbildning. Under vårt besök under hösten förstod att många av barnen hade blivit lämnade av sina föräldrar och flytt ut på gatan, och att nästan ingen av dem hade kontakt med någon anhörig. När vi frågade hur de tyckte det var på hemmet och om det saknade något, sa alla att de kände att det här var deras hem. De kände sig älskade och de saknade inte något. Huset är köpt. Vi har byggt nya jättefina toaletter samt nytt avlopp. Vi har renoverat pojkarnas avdelning och köpt in nya sängar och madrasser. So you have some mattresses for us now. You have 10. Här håller vi på att lasta på madrasserna. Så nu står vi här på barnhemmet och framför oss så ser vi den tomten som vi önskar köpa och som också har varit barnens lekplats. Ägaren har planterat lite bananplantor här för att hon vill sälja den. Nu ska vi gå in och se hur det är här innanför. Hej! Hej! Så, här kommer alla barnen mot oss som vi följer med till skolan idag. Och här så har vi då brunnen som är borrad. Och vattnet, det kommer i den här slangen. Och här ser vi att det finns mycket vatten. Och vi håller på att testa vattnet också för att se att det är drickbart, vilket vi ännu inte vet, men vi väntar på resultatet. Så nu ska vi gå runt huset och se här hur det är. Så här har vi de nya toaletterna. Vi har fortfarande inget vatten kopplat in till dem på grund av att vi inte har fått vattentornet färdigt, eller vattentanken, utan det är fortfarande under bearbetning. Här så håller vi på att bygga vattentornet. Are you cooking food? Yeah. Ah. So, you like food? Så, här hämtas en asse med frukt. Nu står jag här tillsammans med Pretty, vilket är ett väldigt vackert namn. Och hon ska få berätta lite om sin bakgrundshistoria, var hon kommer ifrån och vad hon skulle vilja säga. So Pretty, what is your background? My background? In 2019, my parents died, all of them. Then I started to stay with my grandmom. Now the situation became worse and my grandmom said that she can no longer take care of me. Then she said that I should leave home and I look for another place. Mm. So I started living on the streets. Mm. How many years did you live on the streets? How long time? All the years during COVID-19. Mm. I was on the streets, sleeping there, struggling to get food, but I couldn't. Then one day, as I was walking, I found Dada Isaiah and said that I got in his car, he's going to give me help, so he brought me here. Mm, and you came because Isaiah took you here to the children's home. And how does it feel to be able to go to school and to be in a safe place with loving people? I feel good because the other years I used to struggle. At this time during the other years, I had nothing to eat. I would first struggle to collect plastics, then after selling them, sometimes you don't get, sometimes you get money. Mm. It was hard. Mm. Yeah. And now you're here and you can have education, yes. A bright future.
Yes. What would you like to say to someone in Sweden who is having a hard time? I'm telling them that God has a plan for every situation they are passing through. Mm. They should not lose hope. God is able. God is working. Amen. Thank you very, very much. Så nu fick vi höra lite var hon kommer ifrån, och tack till dig som är fadder och tack till dig som stöttar de här missionsarbetena vi har. För det gör att flickor som Pretty kan få en ljusare framtid. Här ska vi ta oss in på barnhemmet. Tänkte följa med de yngre barnen idag till skolan. Vi kom inte in genom grinden. Hello! Hello! Are we joining you to school today? Yes. But we are locked out. Då är vi strax på väg till skolan. Vi har precis haft morgonbön. Så vi har väl gått i en 20 minuter eller något sådant. När det regnar så stannar barnen hemma tills det slutar regna innan de går till skolan. Så okej, I think we say goodbye to you here. See you later on today. Och här står en taxibil som ska ta de äldre eleverna tillbaka till skolan. Vi ska också åka dit för att se hur det är där. Ja, nu startar vi bilen här. Kom igen. Så nu är vi på skolan. Där de här sekundära eleverna, där de går. Det är mycket elever här. Det är ungefär 1200 elever som bor här på skolan. Det kan vara upp till mellan 50 och 100 i varje sovsal. De går och lägger sig klockan 9 på kvällen. Och så går de upp klockan 3:30 på morgonen. Och sen går de till skolan klockan 4. Sen har de lite frukost och lunch och middag som består av typ majsgröt och porsche och bönor. De får frukt ibland. Vi appreciate för det arbete vi har gjort i vår liv. May God bless you. I really want to thank you, both of you, Aunt Jennifer, I love you so much. And Jaja Joran, Grand Joran, I love you, may God bless you. Thank you so much for the love you have shown us. May God bless you.